Torsten, kom ner nu för fan och visa dig. Torsten, kan väl söka lite du. Är det där gubben, jag skulle faktiskt ärligt vilja slå på honom lite. Torsten tycker vad han vill du. Ja. Torsten tycker vad han vill. Torsten tycker vad han vill. Men i huvudet står det still. Vi kan väl inte boka iväg sådär? Det är klart att vi kan. Vem skulle hindra oss? Nu, när jag tänker på mamma, då, som jag minns henne då, då ser jag blått framför mig. Men sen när jag tänker på pappa, då ser jag ingen färg alls. Kan du fatta det? Ja, jag tror jag har en aning. Men varför tror du att du ser din mamma som just blått? Jag vet inte. Vi behöver din hjälp ikväll. Men jag kan ju inte. Vi ber dig, Carl. Frälsigna oss från allt och förlåt oss för våra synder. Vi har drabbat oss. Jag älskar Jesus, osökta Jesus, du vår kära Gud, som skämde oss den stora lyckan med vår lille lille son. Och hjälp oss i vår nöd, och kära Jesus, halleluja. Ja. Kom igen, vi har ryggsäckar, kom igen. Kom igen, där roller. Ta då.